Jag ska prata om virtual reality som är ganska långt ifrån kretskort, åtminstone i konsumentledet. Det är komplicerat att göra de här grejerna. Jag heter Ola Björling, jag bor i New York men är som ni kanske hör svensk. Media Monks är ett företag som, köpte ett svenskt företag som jag jobbade åt förut, som åt upp det företag som heter Stopp. Och nu vi, har vi tio kontor över hela världen. Så ska ni försöka komma ihåg det där namnet. Jag ska prata som sagt om, om virtual reality eh, och eh, försöka förklara lite grann eh, vad virtual reality är och inte är. För ofta när man pratar om det här så missar man vad jag tycker är en ganska grundläggande komponent. Det är lätt att springa iväg och börja prata om headsets och teknikspesar och en framtid som vi inte är i än. Och det blir lite fel tror jag. Då startar man lite grann på, på fel punkt. Så jag tänkte börja med hällristningar istället. Det här är i Glösa i Jämtland, ganska nära där jag växte upp och det är 5-6 tusen år gamla hällristningar som föreställer älgar, älgjägare som först, ja ska inte säga koloniserade Jämtland men av någon anledning så hade människan lämnat Medelhavet och nått ända upp till Jämtland. Det är otydligt varför någon ville göra det här men så, så blev det. Och det här, så det här föreställer älgar och ingen som såg det här varken då eller nu tänker oh shit, en riktig älg. Utan det här är, ju bara, det är bara någon sorts linjer som är där för att sätta idén om en eljakt i huvudet på tittaren. Man ser det där och förstår att här har det skett si och så och man kanske kan till och med, om man tittar noga, lista ut hur det har gått till när de jagar de här. Och så där funkar medier fortfarande i, i stor utsträckning. Det sätter liksom idén av en berättelse eller kunskap i huvudet på, på mottagaren. Så att det, det finns ett kognitivt steg i det här som är att du tolkar och översätter informationen in till ditt huvud. Så nu läser en bok så spelas ju den upp i, i sinnenas biograf. Liksom. Och så, eh, ja, så funkar det mesta. vi har blivit bättre och bättre på det här. Älgjägarna de hade inte ens ett språk. Eller ett skriftspråk. Men nu har vi liksom fancy ord som det här som inte har någon bra översättning på svenska, så jag fortsätter med mina gamla engelska slides så ni får hålla till, goda till det med dem. Och jag kommer tillbaka till det där sen. Nu har vi ju moderna medium som film och spel som är mycket mer konkreta. Det är inte alls samma nivå av abstraktion som en bok är. För den visar ju ingenting. Det här visar ju vad som ska berättas. Men även här, om, hon nu, om vi antar att hon nu spelar någon sorts first person, person slå drakar med svärd spel, så är det fortfarande så att det är inte är hon som slår en drake, hon lever sig in i en rektangel. Och även om det är en first person perspektiv grej, så är det ju hennes karaktär som hon innebor som utför handlingen, och hennes vägnar via ett proxy som är en input-metod som är då tangentbord och mus i det här fallet, det kan vara en game controller och så vidare. Och Samma sak med en film. En film händer ju inte dig. Du lever in i, i en rektangel. Ja, men vi ska ju komma till det här, då. Eh, till hela poängen med det här. Och anledningen till att jag tar upp då spel och böcker och hällristningar, det är för att eh, det som jag tycker är så intressant med VR och som gör att jag är helt orimligt peppad på VR, verkligen alldeles för peppad nästan, det är att VR som ett första medium kan ta bort det här kognitiva steget av tolkning och översättning från processen i hur vi tillgodogör oss information. Och då kan vi er bli en direkt sinnesupplevelse istället. Så att det är du som innebor det som händer. I, i hugga drakar med svärd-scenariot så är det du som sänder en nervsignal med din hjärna till din arm som utför rörelsen. Och det är en viktig skillnad. Det har inte tidigare medium kunnat göra och det här pratas inte så mycket om i VR. Alla bara, vilket headset ska man köpa och vilket JumpScare-spel ska man spela eller vilken shooter ska man ha? Jag vill inte skjuta någon i ansiktet när det känns som att jag gör det på riktigt. Och jag sa att VR kan vara en direkt sinnesupplevelse och VR kan ta bort den här det här kognitiva steget ur, ur kedjan. Och jag säger kan därför att jag tror inte vi riktigt har nått dit. Och anledningen till det har med Maslows hammare att göra och Ibrahim Maslow var en av många som på 60-talet myntade någon sägning i stil med att om allt man har, det verktyg man har är en hammare så ser allt ut som en spik. Och Vi som människor är ju mönsterigenkänningsmaskiner. Vi ser ju allting nytt i ljuset av vad vi redan vet. Så filmmakare som kommer till VR, de tänker att det här är en ny sorts skärm. Speltillverkare eller spelutvecklare som går till VR tänker att det är en ny sorts liksom peripheral, en ny sorts tillbehör för en inputmetod. Och Jag tror inte att det är så, för jag tror att VR är ett nytt medium helt och hållet. Jag inte bara tror, jag är helt övertygad och kommer argumentera hårt för att det är ett nytt medium helt och hållet. Men när du går till VR och behandlar det som en förlängning av ett tidigare medium, då använder du Maslows hämmare för att slå en fyrkantig kloss i ett runt hål eller i filmsammanhanget då en 16-9-kloss sfäriskt hål. Och då kommer inte VR till sin rätta. Då tror inte jag att vi uppnår potentialen i det här, för då injicerar du liksom ett glastak för inlevelse i VR som inte måste finnas där. Då gör du VR till någonting det inte måste vara. Poängen med VR är inte att titta runt nog mer än poängen med webb och scrolla. Det är liksom en inputmetod En navigationsmetod. Det är inte liksom syftet med mediet. Och det heter ju heller inte virtual hitta på. Det heter ju virtual reality. Det är ju, vi ska försöka ersätta ett eller fler sinneskanaler med, med syntetiskt input. Och det har ju ribban från att vi lever oss in i en rektangel till något helt annat. Då sätter vi ju eh, extremt höga krav på, på produktion. Och det går ju att ha fantastiska upplevelser på det sättet. De flesta av oss har nog blivit åtminstone tårögda till någon Pixar-film någon gång. Och Vi vet att det inte är riktiga karaktärer. Dels så vet vi att vi lever oss in i en rektangel, så vet vi att det är något som inte ens har hänt på riktigt. Det blir väldigt uppenbart. Men ändå så kan vi få sån, sån emotionell kraft av det och det är ju fine och vi går ju nå dit på, med, med VR också. Men poängen jag vill försöka förmedla här är att det finns ytterligare ett steg som VR kan göra som tidigare medier inte kunde göra. Men då måste vi också sätta ribban ganska högt i vår ambitionsnivå kring det här. Så Truman i filmen Truman Show som stal en båt och satte av mot vad han trodde var horisonten. Han slog i en kuliss, så han kommer inte att tro på den där himlen igen. Och tyvärr så händer det där med VR också. Att vi ser någonting som gör att, ja, det här är inte riktigt, riktigt. Och då kommer vi aldrig nå den där potentialen. Vilket är kanske är fine för vissa typer av upplevelser. Du kanske, du kanske bygger någonting som hjälper ingenjörer att felsöka en motor i VR. Och det är ju fint, då måste du inte kanske tro att du är en molekylinmotor. Men för att vi ska nå den där yttersta potentialen så kommer vi tillbaka till ordet som de jämtländska älgjägarna på stenåldern inte hade. Och Very handlar alltså om, om um, att någonting är så konsekvent realistiskt att du kan tolka det som verklighet. Vi har det här faktiskt i film också, det är ett begrepp som har använts i film länge. Varför, varför har man inlevelse i någon sorts Tolkien-rulle? Jo, men för att det är liksom ett konsekvent universum där det funkar på ett visst sätt. Och vi VR behöver verkligen det här. VR måste inte vara fotorealistiskt för att fungera som, som medium. Men det måste vara internt konsekvent för att du ska kunna tro på det och därmed interagera med det och därmed släppa din gard som innehåller den här tolkningen och översättningen. Och vi alla har alla sett den här sortens grejer. Någon som ska åka någon berg och dalbana och så får han en liten knuff precis när han åker över krönet. Anledningen till att det visar den där är ju såklart delvis att det är hemskt roligt att skratta åt att han har det eländigt. Men poängen jag vill förmedla här är någonting som det tog ett tag innan jag kom att tänka på själv. Det är att han får någon sorts panikattack och om någon tror att det här var fejkat då finns det tusen andra exempel. Det är den här sortens reaktioner finns på riktigt i VR. Alla får det inte alltid, men det här är någonting som VR verkligen kan, kan göra med folk. Poängen är att trots att han får någon sorts panikfreakout för att allt känns så konstigt, för han ser något han inte känner och så vidare, är att hans reaktion är inte att ta av sig headsetet. Varför gjorde han inte det då? Varför gör inte folk så? Jo, för att vi har lurat reptilhjärnan på någon nivå. Om ni har testat så här man ska gå ut på en planka i VR så ser man en avgrund bredvid. Du vet ju att det är alldeles så lite golv här. Men försök kliva ut dit då. Det bara låser upp sig hela kroppen. Varför gör det det? Du? du vet ju att det är så. Jo, men för att vi har lurat hjärnan på något plan. Och det vi gör när vi utvecklar VR-upplevelser är att vi försöker lura hjärnan på allt högre nivåer. Inte nödvändigtvis med skräck och fasa, utan med på andra sätt. Att nå en direkt sinnesupplevelse. Och det här är från en väldigt, väldigt tidig demo från Oculus som heter Toybox. Om ni vill spela. Där man är två personer och det är ju uppenbarligen inte särskilt realistiskt. Det är liksom inga texturer på objekten i stort sett, det är bara färgade grejer. Men det finns då någon form av verisimilitude. för att du har ett väldigt korrekt trackat kroppsspråk från en annan person. De kan, man kan prata rakt ut med varann trots att någon är på andra sidan jorden. Det är väldigt korrekt fysik i det här. Hysteriskt roligt att hålla på med. På Oculus Connect-konferensen nu senast i oktober så visade Mark Zuckerberg bland annat den här som är en prototyp på Facebooks VR-plattform för att du ska kunna umgås med vem som helst i VR. Och De har bland annat gjort så att man till exempel kan rita 3D-objekt med en liten enkel penna. Och så kan man fajtas. Och allt det här, det som är spännande med det här är att om man får till det bra, om man tänker från början på syftet med VR som medium och varför det är annorlunda än andra medium, varför det har nyckeln till att nå djupare i en upplevelse för oss som människor. Nu har jag bara pratat om visuella saker, ljud är en otrolig faktor det här också. Då ska man veta att allt det här kommer ju till webben nu. Mozilla började för två år sedan, 2014, med WebVR. Oculus håller på att bygga en egen browser som kommer om någon vecka. Jag hade hoppats att den skulle vara ute till idag men den kommer alldeles snart. Och att Oculus gör en egen browser är ungefär som att varför gjorde Google en browser med Chrome? Jo, det är för att snabba upp utvecklingen. De tyckte att browsers var för långsamma. Oculus tycker att det går lite för långsamt med webVR. Så att ni kan ju hitta på framtiden med det här. Men gör det då inte bara så att det är coolt att titta runt, utan hitta ett syfte med VR som går bortom det, som gör det till en direkt sinnesupplevelse. Det var det.